De har alltså suttit i en limousin i 2 timmar och 30 minuter. Ja, men det känns som 2 dagar. Välkommen, idag är det en ny video och det är ingen video som helst. Sossi, vad är det för video vi ska göra? Okej, gubbar och damer. Idag, följ med. Idag är det ingen vanlig dag. Idag är det stora utmaningsdagen. Vi ska då allihopa här, 5 stycken deltagande, sätta oss i limousin, sponsrad by Hagalimon, stort där.se då. Sätta oss i den och inte gå ut förrän bara en man kvar. Och varje man lägger en 1000 lapp var. Så 5 lax vinner man om man vinner. Som Ossi sa, det är den som sitter längst i den här limon. Och deltagarna är... Nej men tja, Ossi heter jag. Jag som är i den här tävlingen för jag har inte något val direkt. Hjälp. Men det kommer bli jävligt kul alltså. Jag är jävligt bra på att tagga till. Ja. Och vad är det din sak som du har med dig? Du får med en grej. Min sak som jag har med mig, det är en dosa med snus. Okej, nästa deltagare. Hej då. Linus. Hej. Så. Förklara, varför är du med? För att jag vill vinna. Var du med då för hemligt vapen? Ja, men vart är den? Där. Marlboro Red, vet du. Cigaretter. Du ska sitta i en limo, vet du. Ja, men det löser sig. Ja, tack så mycket. Nästa deltagare. Fabian Jensen. Ja, hej. Född i Majestålen. Ja. Nej, men född i Majestål, vet du. Ja, var du med för hemligt vapen då? Ja, vänta. En lighter, vet du. En lighter, jajamän. Det är bra att ha i dig. Det är grymt, vet du. Här har vi nästa del. Loke, det är Ossis brorsa. Det är min kusin. Ja. Tja, förklara lite om dig. Det är min bror alltså. Ja, det är jag. Vad har du med dig för hemligt vapen? Så jag ska med in. Jajamän. Konfettikanon. Konfettikanon, det är viktigt. Härligt. Tjena. Hallå. Vad heter du då? Jag heter Hult. Och du är? En person. Kör lite åt. Hej. Jag kör med på tävling. Jag tog med oklart. Vilket gäng? Okej då gubbar, reglerna då? Ställ dig här, så ska jag förklara reglerna. Okej, ingen får med någon telefon eller något sånt här elektroniskt, eller sociala medier eller något. Pengarna, vart ger vi dem? Till mig. Ja just det, ge mig pengarna. Ett jävla råd. Jag har 1000 spänn. Om du sa att ingen får. Tackar mannen. Vet du. Tack så mycket. Ja. Och du får en hel på köpet. Tack för det. Jajamän. 5000 spänn. Ni taggade? Det kommer vara så här lite utmaningar. Sen kommer man få så här bra priser också om man vinner så här utmaningar. Lämna alla telefoner i framsätet, de som har. Det är gjort. Ja. Se. Har ni gjort det? Oh, lägg den i framsätet. Som allting eller? Allting. Bara din hemliga vapen ska du ha med. Så. Vad fan, hur mycket grejer har du eller? Vi har ju 3 fickor kvar nu. Det är 5. Okej. Så gubbar, när ni går in i limo nu då börjar tiden. Och den som sitter längst, den som går ut sist, vinner 5000 spänn. Ni kommer få en kamera här inne så ni kommer filma er, vet du. Ja. Tidtagare, starta. Är ni taggade eller? Ja. Tiden har börjat. Ja, men då kör vi. Vad ni tänkt att göra? Sova. Ja, sova som fan. Hur länge tror du att ni kan sitta då? Hela dagen. Alltså jag är ju jävligt rastlös människa. Hela dagen om jag får 5000 för här. Härligt, Loke. Ja, ni är där fram då. En kvart. Säkert några minuter. Och här är vårt lilla crib, där borta är Hultish och Ossiboy. Vad mysigt det var, det känns som här är vi Fabulan, ligger i avsnitt som fan här. Sen har vi mig, jag ligger här. Och där är Lokeboy, sitter som en legend. 5 minutes later. Duncan! Fabbe har en tatuering. Vad sa du? Fabbe har en tatuering. Fabbe har en tatuering. Den var gjord i DK Anmark. Den var gjord i DK Anmark. Linus är väldigt söt. Linus är väldigt söt. Han är söt som ett frö. Va? Han tog lite nöt eller något. Frö? Vad fan kommer du på? Alla ska göra olika ljud så när man gör så här. Ja, så blir det en låt. Håll på det här då. Boom.
utmaning nu, det har gått 30 minuter. Ja, kör allesammans. Utmaning är nu. Förlorar man hela skiten om man missar då? Vad åker han ur? Ja! Vadå åker du? Ut ur bilen alltså? Nej! Nej, det är bara utmaning. Utmaning, om du vinner så vinner du något bra. Jag säger nej, bara. Men man åker inte ut ur leken. Missar då, åker man ut då? Alltså, nej, man sitter ju fortfarande. Det är bara den som vinner som får... Ja, men då så. Jag får inte gå ut. Nej, du får inte gå ut. Om du ramlar ut så är du ute. Jag var nära. Nästa! Soptunnan alltså? Ja, soptunnan. Men vad fan, får jag så här gå ut så här? Ja, det får du göra. Du får inte nudda marken bara. Men vad fan, det här var ju... Åh, du! Det där är teasing för fan! Han är fortfarande gamer! Ludvig, Ossi, Linus och Loke är kvar. Oj, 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 vad skit det blev! Okej, Loke, kör nu! Här, varsågod. Nej, ingen träffa. Ingen träffa. Vi kör en utslagsfråga då på de som sista. På de sista av dem. Vi kör en fråga. Är ni med då? Jag har en fråga här. Okej då. Vad heter din kusin som jag umgås mest med? Ossi. Ja, vad heter han Ossi? Ja, det är rätt. Fem minuter. Men där börjar när jag gått ut. 5 minuter. 5 minutes later. 15 sekunder. Jag tror inte det, jag vill inte åka dit. 10 sekunder. Ja, vi en klockt ut med då. Ja, bra, precis. Vad fan gör du? Nej, det var på sekunden. A few minutes later. Hur länge har ni tror ni att ni har suttit här? En och en halv. En timme och 13 minuter. Och fan, det var nära då. Ja, men ni har ju mycket näring. Ni har ju knäckebröd. Mm. Ja, det är näring. Det är för fan torkat jävla barrar. De här är goa morfar brukar ha dem. Ja, jättegott att trycka i sig torrt värvet i hela halsen kommer bara... Nu ska vi skjuta. Jag vet inte vad när de kommer med. Nu. Skjuta vad? Åh, jävlar! Hallå, är det ont? Det ryker ju från bilen. En gång till! Vad i helvete håller ni på med? Vilken jävla pang alltså! Pang! Nej, det luktar krut! Vad fan, det ryker ju från bilen, nu kommer vi brinna. Men är det vårat att brinna in där? Fire! Tja mannen, vad gör du här? Tjena! Jag tänkte ge dem en liten utmaning här. Kom. Jag är pizzabagare du vet. Jag har en utmaning till er. Ja. Och ni kan vinna ett fint pris, okej? Okay? Alla tar varsin. Vad för något? Ja, en grej här. Okay. Och den som äter den snabbast vinner. Okej? Okay? Det är så här lite grej. Det är så. Men vänta tills jag får sätta på oss också. Eller jag tar först. Vad fan är det för något? Ta den först. Ja, det ser det. Får jag kika då? Ta. Ja, så. Okej. Den är stark som jag. Fy fan vad du... Är du stark? Jag vaskar där ute. Det sticker ju näsan. Och ner upp alltså. Din jävla mål. Lyssna på dig för fan. Jag gråter ju för helvete. Han går ut. Nej, han går ut. Han går ut. Ge mig mjölken när jag slår ihjäl, det är billigt alltså. Det är du som vet. Vad gör du? Åh, fy fan i helvete. Jag spyr. Jag känner inte mina läppar. Var inte pizzan god eller? Fy fan. Du, jag hemsöker. Jag kan inte prata. Jaha. Men fan, min farsa är pizzabagare, jag kan det. Ja, men det var ingen bra pizza i så fall. Vad har han för pizza? Vad hette pizzerian nu? Men mamma. Hur går det? Är det starkt? Ja, jag dödar då. Vill du inte kliva ut? Du vill inte kliva ut då? Lite mjölk. Inte jävla hans. Men var det som vann? Va? Men var det som vann? Långben. Långben? Jag tror det. Ludvig.
Ludvig, du vann! Ja, du är välkommen ut och får vara här ute i 10 minuter. Du får ut i 10 minuter. Jag tar 10. 10 minuter får du vara här ute. 10 minuter, jag tar 10. Vill du ha knäckebröd? Får du hoppa till? Nej, jag fick ju gå ut. Varför då? 10 minuter. Jag tog ju för fan sörjan först. Ja, det tog sörjan med svalder och. Kände ni inte någonting? Det var väl inte så starkt, eller? Nej, börja. Fan. Ah, vad fan ont det gör! 2 timmar nu, hur känner ni? Har det gått 2 timmar redan? Har det gått 2 timmar? Oh. Vinnare får 5000 spänn. Ja, men f***ar det. Jag vill vinna 5000 spänn. Jag vill också ha 5000 spänn. Ger du upp, Fabian? Ja, jag ger upp. Fabian? Jag tar den för laget. Dina 5000 spänn då? Bara finns. Han har inga pengar alltså, på riktigt, man är söt. Jag gillar honom. Vad säger du, Fabian? Vad gick det? Ja, men jag har fan ont i magen efter det starka. Alltså. Hur fan? Vad ska jag göra nu då? Jag vet inte. Vänta. Dina 1000 spänn då som du spelar bort? Jag har spelat bort värre. Gamble, vet du, på trav och svenska spel. Fan att måste... Frågan är, hur fan mår Linus? Nu går vi och gick in igen. Nu går vi och trakasserar honom. Linus, vad gör du? Hur går det eller? Titta, jag tog skiten på punkkulan. Vad säger du? Jag tog skiten på punkkulan, det gör jätteont. Vilken skit? Men den där såsen, det ligger kvar. Gör du ont eller? Kolla på mig för fan. Får jag se? Du ser förstörd ut alltså. Ja, ja, fan, jag fick någon jävla reaktion där alltså. Det är deras för nästa utmaning, nu ska du lämna bilen. Det är utmaning. Nu får ni lämna bilen. Får vi det? Ja, men ni måste göra exakt och säga. Hallå gubbar, kom. Så ska vi fick förklara. Gå ut ur bilen nu. Ja! Ja. Det är springtävling. Ja! Priset är en kexchoklad. Uh-huh. Och en dricka, men då får ni äta ut och så ni inte sölla ner. Mm-hmm. Ja! Skorna nu. Ja, ta och så på i skorna. Kom nu alla tävlande, skynda er. Vad vill du ha vid med springtävlingen? Det är springtävlingen, jag undrar varför de får gå ut, men... Det är springtävlingen, vi ser vad deras ben klarar efter de har suttit inne i 2 timmar. Mm, jag kan inte göra det, jag... För de vet att de ska in igen, så vi kör. Vart ska vi vända då? I Billy eller? I Billy. Ja, men... Och jag håller fast i nu, eller? Nej! Ja, gör det. Loke fuskar! Alla fuskar, men oss i vann. Jag sprang ut den. Jag kan inte knuffa. Ni som inte vann, hoppa in igen. Jag ramlade sen. Hur var det att springa? Och så du får 5 minuter, du får en cola och en... Cig! Nej, ingen cig. Telefon! Cola, nej. Cola och en kexchoklad, sa jag. Här, hur känns det? Jag vill hem. Hur fan kan du springa snabbast? Det var så mycket fusk. Vadå fusk? Jag fuskar. Jag är bara snabb. Du tror inte på mig. Du var avundsjuk för jag skulle vinna över dig med. Vi kör springtävling. Vinner jag, du har vunnit allt. Nej. Förlorar jag, du är ute. Så nu börjar tiden från och med nu. 5 minuter. Ja. Yes. Frihet. Hur går det, gubbar? Eller jag tror att du har suttit över 2 timmar. Det går bra, jag har inte trott det. Jag ger upp. Ger upp? Ja, orkar inte. Jag vill ha en öl när jag kommer hem. Då åker jag hem. Billy! Ja. Vill du vänta. Frågar det här? Det är bara du kvar och din bror. Ludvig. Det är bara jag och bror min kvar. Ja, och Ossi. Eller Elliot. Du har 2 minuter kvar. 5 sekunder, Ossi. Ja, men kissa då, Elliot. Är du jätte... Hallå, vi kör att man måste dricka något nu. Nu ska vi dricka något. Nej, vill du ha kola, Elliot? Jo. 5 minutes later. De har alltså suttit i en limousin i 2 timmar och 30 minuter. Ja, men det känns som 2 dagar alltså, på riktigt. Det känns som 2,5 dagar. Lämna en like. Om den här får 500 likes så gör vi något liknande. Kom igen, 500 likes. Det har gått 2 timmar och 42 minuter nu. Och så har jag satt med telefon där och skrev. Han diskar nu. Du får hoppa ut och se. Du satt i 2 timmar och 43 minuter. I onödan. Hur var det? Början gick det bra första timmen, sen blev det dalare ner och nu är det i botten här alltså. Jag vet inte, det kan säkert bli värre, men jag har inte provat så mycket mer. Tack för mig, jag drar. Ja, tack för att du var med. Tack själv.
Då är det Elliot och Loke kvar. Ja, Elliot, en intervju med dig då. Hur känner du nu? Drar ni? Jag kan klara hela natten. Tror du det? Ja. A few minutes later. Vänta, okej. Tja gubbar, vad är det ni håller på att snacka då? Ja, vi skiter, vi orkar inte sitta längre, så vi ska gå ut samtidigt så får vi samma pris ändå. Vi delar på priset. Ni delar på 5000 spänn? Ja, vi delar på det. Ja, då får jag 3000, du får 2,5 Elliot. Ska vi skaka, hand då? Mm. Så. Så. Hur känns det då? 2,5. Bra. Du då? Jag tar andra sidan. 2,5 Loke, vad ska du göra med dem? Jag vet inte. Jag vill ut. En. Två. Det blir 1,5. Ja, det blir fan 6 stycken var det. 3. Det blir 5. 4. Nu är det 2,000. Ja, det är en till. Jag kan fan inte räkna så. Och resten här. 10 fan. Tack. Tack för att du var med. Tack för att du var med. Så, vad ska du göra med pengarna då? Köpa något för tv-spel. Tv-spel? Du då, Loke? Jag vet inte, jag ska köpa vingar. Härligt gubbar. Lämna en like, kommentera, prenumerera och gå in på hagalimo.se. Vi syns i nästa video. Vill du säga hej då?